Vi har tjugo sekunder. Jova. Vi tar med dig. Botta så att jag ska vara. När du tar dig ut och tar honom. Hon där mamma var det ju där det. Jo, att hon är där då. Det är så dåligt det. Så är det inte bra. Sista. Eh, är det ni där som kollar det där? Eh, eh, eh. Nej, men det är ju.割れた。割れる。えいえいえいえい。つららです。つららです。つららって結構落ちてる。前見つかった。これ。前見つかった。